det har blivit mer och mer att det är Tärla hjärtans dag. Både damer som köper till killar och ja, och killar till damerna. Mm. Det är mera. Vad skulle du ge för tips då om det kom in en kille nu och jag ska köpa något till min tjej? Vad skulle man köpa då? Mm, den här som heter Love by Lily Prune. Och det är hjärtan på själva flaskan och det är hjärtan på kartongen. Och den doftar, ja, bra. Lite sött. Ska vi spruta på någonting här? Ja, det kan vi göra. Ska vi se. Sprayar lite här. Där. Lite... Mm, lite söt, lite blommig. Lite frukt också, ja, tror jag. Ja, frukt också är det nog i den. Väldigt somrig tycker jag. Ja, men god. Ja, den är populär. Ja, och så vänder vi på steken då. Det kommer in en tjej och ska köpa något till sin kille här. Ja, och då blir det Boss Selection. Det är den senaste doften i Boss. Den har gått väldigt bra. Men den flaskan är det unga hjärtan på. Nej, det är inte det. Syn. Det kanske skulle vara nu. Det kunde vara ett stort silverhjärta. Det skulle vara snyggt. Ja, eller flaska. Men vi brukar sätta på hjärtan på presenterna sen. Ska vi ta ett doftprov på den också, det tror jag. Det gör vi. Nu ska vi se. Då sprayar vi lite här. Får du dofta? Mm, luktar, det luktar som en sån man vill dansa med. Ja. Den är manlig. Det är väldigt, väldigt svårt att beskriva. Ja, det är väldigt svårt att beskriva. Det är ofta kryddor och träslag i herrdoften. Men här har jag faktiskt vad den innehåller. Grapefrukt och mandarin, rosépeppar. Och här har jag skrivit så smått så jag kan inte läsa själv. Stjärnanis, frön, patchouli, vetiver, cederträ, heliotrop och mysk. Hur mycket mer parfym säljer ni just till Alla hjärtans dag då? Är det lika stort som jul? Nej. Det är det ju inte. Inte som jul. Men visst, det är ju en merförsäljning. Det är det. Det märks ju att det är mera än normalt kan man säga. När kommer de då? Kommer de långt i förväg eller just på Alla hjärtans dag? Det börjar nog kanske en vecka förväg. Men sen vet man ju inte om det är till Alla hjärtans dag. Det talar de inte om, så det kan man inte veta. Men ibland säger de ju att jag ska ha till Alla hjärtans dag. Och då gör vi lite extra på paketet. Att vi sätter hjärtan på.